kan inte tro det, men i min tidigare karriär som basketspelare satte jag bollen hela tiden. Nu är det annat. Den 23 november är det dags för stora styrelsedagen. Jag känner att jag är anfådd. På kvällen 18-20 i Falun så kommer jag träffas. Vi kommer att dela ut mångfaldspriset Dalarna, Guldklubban 2021. Du kommer att ha chansen att träffa massor av vänner, bekanta, investerare, styrelseproffs, styrelseordförande och ha väldigt kul tillsammans. Och då kommer jag inte vara så anfådd. Varmt välkommen den 23 november på kvällen 18-20, magasinet Falun.